är med bästa gänget nere i Frankrike. Kolla på dem här, så taggade i förra matchen. Blir det guld eller? Ja! Supertaggningen här nere i Paris, jag vet inga gränser, det är så jävla bra. Vi är svenska fans allihopa! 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 Jag har en fråga. Match mot Irland idag, EM-premiär. Det är 4 år sedan Sverige var med, då blev det fiasko. Tror vi på den här gången? Ja, naturligtvis! Vi har ett jättebra lag, det kommer gå fantastiskt! Och vi har en 12:e spelare också. Vad sa du? Vi har en 12:e spelare också. Jaså? Supportarna. Naturligtvis, vi är ju de viktiga. Ja. Vad säger du om stämningen här i Paris? Ja, det är fantastiskt, det är fantastiskt. Både Irland och Sverige gör jättebra, det är mycket support i land. Känn stämningen, det är fantastiskt. Hur långt kan vi gå i sommar? Hur långt som helst. Good. Ja, absolut. Hej, vad heter du? Sofia. Sofia, jag pratade precis med min kompis här. Hon trodde att Sverige kunde gå hela vägen till final och till och med vinna mästerskapet. Så lät det inte riktigt för ett halvår sedan innan Danmarksmatchen. Ganska mycket negativt kring Erik Hamrén. Hur ser du på det svenska landslaget så här inför 2 timmar innan EM-premiären? Är det en jävla pepp alltså, så det är inte helt omöjligt eller? Nej, det är inte ganska lätt att liksom tagga igång lite extra när det är 27 000 svenska supporter på plats och kanske folk till hybris. Inga problem! Det är bara köra! Hur går det idag? Ibrahimovic, Zlatan! Ibrahimovic, Zlatan!